Hej och välkomna till min första provmagningsvideo. Och ni kan sova på Ikea och äta, och då bor ni och köpt den här. Den är från Ikea. Det är min syster. Det här ser ut inuti. Oj, det ser gott ut. Nej, det är inte mamma eller någon som, av dem som har köpt den, utan det är mammas kompis som heter Shushan. Vad snällt. Blev du glad att vi hittade dem? Mm. De här åt ju du och jag första gången när vi var där och åt. Då tyckte du de var jättegoda. Var de lika goda nu? De är lika godare. Godare? Oj. Ta en tugga till där för att se om de är goda. Åh, mycket grejer är bra. Visa med tummen hur god den är.